I den här uppgiften så gäller det att känna till vad ett primtal är och även känna till sina multiplikationstabeller. Ett primtal är ett tal som bara är delbart med 1 och sig själv. Vad är medelvärdet av alla primtal sådana att primtalet är större än 27 men mindre än 36? Ja, då tittar jag på vilka primtal har jag och så skriver jag upp dem. Talet 27 fick inte vara med. Talet 28 är ett jämnt tal och det är inte ett primtal. Inga jämna tal förutom 2 är primtal. Så 28 är inte ett primtal. 29, det finns inte i någon multiplikationstabell. Så att det är ett primtal, 29. 30, det är ett jämnt tal så att det är delbart med 2. 31, det finns inte heller i någon multiplikationstabell, så 31 har vi. 32 är ett jämnt tal, så det är inte ett primtal. Talet 33 har en siffersumma som är 6. Och talet 6, det är delbart med 3. 11 gånger 3, det är 33, så att det är ju inte ett primtal. Och så sen, vad hade vi då? 34, ett jämnt tal, det är inte ett primtal. Och 35, det är ju ett tal som slutar på en femma, alltså är det delbart med 5. Så det är bara de här två talen som är primtal. Och medelvärdet, det är ju värdet som ligger mitt emellan 29 och 31 när man har 2 stycken tal och ska räkna medelvärdet på. Och det är ju här 30. Så svaret är B, 30.